När du öppnar ett nytt dokument i Illustrator så öppnas det med standardfärgrutorna och de är ganska tråkiga och relativt oanvändbara. Det går alldeles utmärkt att göra egna färgrutor, men det är inte det jag har tänkt visa i den här filmen, för det finns massor av filmer som beskriver det. Utan istället så tänkte jag visa hur du gör för att nya dokument ska öppnas med de färgrutor som du själv har skapat. Så jag växlar över till det här dokumentet där jag redan har gjort en uppsättning med färgrutor. Och den första delen i det här tricket, det är att du måste spara ditt tomma dokument med dina perfekta färgrutor i en mapp som heter New Document Profiles. Det är ju inte så svårt, men det är en väldigt, väldigt undangömd mapp. Så det är bara att gå upp på Arkiv och välja Spara som. Och nu ska jag hitta New Document Profiles på en dator med Windows 10. Så då går jag en bra bit ner här och så ser jag till att jag hittar dator. Och sen så väljer jag användare och så väljer jag min egen användare. Och nu skulle jag hitta en mapp som heter AppData. Men den syns inte för det är en dold mapp. Så för att få fram en dold mapp här, när jag vet vad den dolda mappen heter, så klickar jag här uppe och sen så skriver jag / appdata. För den här som heter application data är nämligen inte samma, utan den ska heta appdata och ingenting annat. Och så trycker jag enter. Och då kommer jag in i appdata. Och sen så dubbelklickar jag mig vidare. Jag ska in i roaming. Jag ska in i Adobe och jag ska in i Illustrator 21 settings och svenska och X64 och sen ska jag hitta New Document Profiles. Där är den gömd. Och sen behöver jag bara hitta på ett filnamn. Och spara. Och för att nu hitta den när jag skapar ett nytt dokument så väljer jag arkiv nytt. Och så struntar jag just nu i det här med dina senaste objekt utan istället går jag direkt här till förinställningsinfot och så väljer jag vilken storlek jag vill ha. I det här fallet vill jag ha 1280x720. Och sen klickar jag på fler inställningar här nere. Och här där det står profil, där väljer jag mina snygga färger. Och så väljer jag skapa dokument. Och vips fick jag ett nytt dokument med mina snygga färger. Och sen är faktiskt Illustrator så fiffigt i den här versionen att om jag nu stänger det här och gör nytt dokument igen så kommer den att komma ihåg att det här var det senaste jag gjorde. Så nu kan jag bara klicka här där det står mina snygga färger och sen på skapa. Så får jag hur många sådana här dokument jag vill. Fiffigt va?